Det regnar i Båstad. Det är ingen hemlighet. Det kom lite igår. Idag är det ihållande, men vid 1-2-tiden ska det spricka upp. Vem är då regnets värsta fiende? Jo, det är sportchefen. Thomas Johansson är dagens gäst i Cirkus Båstad. Ja, Thomas, du visste att det var på gång redan igår. Men vad tänker du när du tittar ut över centerkorten idag? Nej, sånt här är aldrig roligt. Och framförallt när man vet hur vackert Båstad är när det är bra väder. Men det här är ingenting man kan göra åt, utan det gäller att bara göra det bästa av det. Och det här visste vi om i början på veckan, att det skulle vara dåligt väder idag. Och vi är otroligt glada att vi fick igenom passerna igår, för de sa att det skulle komma regn redan igår kväll. Men nu blir det ganska mycket väntan för spelarna i loungen här nere. Vad gör de då? Alltså, det som är svårast när det blir såna här dagar, det är ju när du ska äta. Och framförallt då om du är uppsatt som första match. Jag tycker oftast då när det var såna här dagar, så tyckte jag var mest komfortabelt då kanske var andra match. För då vet man ju lite. Styra din måltid lite grann. Ja, precis. Och det är väl det som är svårast för en tennisspelare när det blir såna här dagar. Det är just med maten. Och självklart när man ska koppla på fokuseringen och när du ska slappna av. När du ska värma upp och när du inte ska värma upp. Så att det kan vara dagar då man värmer upp liksom 5-6 gånger. Och man tror att man ska spela, sen kommer det regn ändå. Men de här, de är vana vid det. Ni har ju haft tur de senaste åren egentligen. Säg att det skulle regna flera dagar i sträck. Vad har ni för beredskap egentligen? Alltså det när man har utomhus evenemang så blir det ju så att man skjuter ju bara fram schemat. Det finns liksom ingen anledning att hoppa in och spela inomhus än, utan då ska det vara riktig panik. Vi hade ju något år här, det var 48 timmars regn. Då blir man ju nervös. Men vi har bra beredskap och banan här nere tål väldigt mycket vatten. Nu är den ju övertäckt, men den är spelbar inom en halvtimme till 45 minuter. Har ni funderat på strålkastare på bana 1 där borta, så ni kan spela där på kvällstid också om det skulle behövas? Ja, självklart. Det vore ju en bra grej att göra, för att då har vi två banor som man kan plocka in matcher på. Jag sa det, för nästa år får vi göra som Wimbledon, bygga tak över anläggningen. Okej. Okay. Då vill det till att ni spräcker publikrekordet. Jag vet att målet var 55 000 i år. Når ni upp till det? Ja, det tror jag. Vi har sålt väldigt, väldigt mycket biljetter. Och det är vi väldigt, väldigt glada och stolta över. Men det har också mycket att göra med att vi har ett starkt startfält. Och vi spelar tennis på en av de finaste arenorna i hela världen. Det känns lite, eller många tror nog, att det är ett självspelande piano. Robredo, Almagro och Ferrer, alla kommer tillbaka år efter år. Hur mycket behöver du anstränga dig? Det är klart att det är ju ett jobb. Men samtidigt så är det ju så att både jag och Jonas Björkman, vi har ju spelat med de här killarna under hela vår karriär. Och det är ju våra kollegor och våra vänner på touren. Så man kommer ju åt dem på ett helt annat sätt, i och med att vi har den här relationen som vi har. Men jag tror att många spelare som har spelat Båstad, de vill komma tillbaka. Och de som inte har varit här, de vill se liksom vad det är som är så speciellt med den här tävlingen. Så vårt jobb är faktiskt ganska, ganska enkelt. Snart ska Thomas berätta varför Djokovic och Nadal och Federer kommer hit nästa år. Först ska vi bara titta in i tennisskolan igen och se vilket dagens ämne är. Varsågoda, Ola Kristiansson och Marcus Ekdahl. Det är alltid bra, det är en svettlös, va? Det är alltid bra när det är varmt. Har man den så, och så ska du torka den liksom proffsigt så ja. Gärna flera gånger, va? Det ser proffsigt ut alltså, jätteproffsigt ut alltså. Så har vi min favorit, va? John McEnroe 1980. Det står aldrig fel, det är riktigt retro. Gärna lite så på snisk, så kan man ha det, om man vill. Och vill man vara lite clashy så kan man dra ner det så, va? Är du säker på att detta ser bra ut? Ja, men det ser jättebra ut alltså. När Björn hade det i Wimbledon så skrek ju alla. Och jag tycker jag hör folk som skriker här också. Tvättpåse. Ja. Lite så clashigt, slängt, gärna. Håller så liksom, ser bra ut, va? Det ser proffsigt ut, va? Du har tagit Stig Helmers nivå till nästa nivå kanske. Ja. Det är inte Ica-kass, utan det är mycket proffsigt, va?
Tack för det. Jag vet, Thomas, att den stora, stora drömmen är ju att få hit en världsetta en dag. Och Djokovic, Novak Djokovic, är ju världsetta idag. Men även Nadal och Federer finns ju på er heta lista. Hur ska det gå till? Eller hur går det här arbetet till? Ja, vi hade ju Novak Djokovic här, men han var inte på banan. Tyvärr. Men... Han var på en bana där nere. Ja. Nej, men det är väl självklart en dröm vi har att få hit Novak. Han var ju på väg hit för några år sedan, men lyckades inte komma då. Men det har mycket att göra med schemat. De här bästa killarna, när de spelar Grand Slam-tävlingar och andra tävlingar, så blir deras veckor väldigt långa. För de är i semi och final och spelar alltid väldigt bra. Så att vi frågar ju alltid de här bästa killarna, alltså typ Nadal, Djokovic och Federer och Murray och alla de här, om det finns någon möjlighet med att komma till Boston. Men och det man uppskattar då, det är att de är tydliga från början. Som Nadal i år, han sa tidigt stadiet att nej, jag kan inte komma i år. Då vet man det. Medan många säger varken bu eller bä, och då blir det att man hoppas och man tror och liksom, och sen kanske inte blir någonting av i slutändan. Var det så med Federer till exempel? Nej, inte med Roger. Efter Wimbledon har han alltid ett break. Så det var, vi är väldigt glada att vi fick han till Stockholm förra året. Så att jag tror faktiskt vi har en bra chans att få hit Novak nästa år. Han var här, han gillade stället. Han är ändå trots allt världsetta i tennis, och han fick gå runt ganska obehindrad på gatorna här, och han fullständigt älskar Båstad. Är det något som ligger till er fördel, tror du? Han bodde här och tränade lite här under några dagar? Ja, det tror jag absolut. Han bodde här på anläggningen och fick se hur vackert det är här. Som tur var det bra väder när han var här också. Så att, jag tror vi har bra läge för nästa år, men man vet aldrig. Du, på svensktoppen så är det ju Söderling och Söderling och Söderling, och sen långt ner där kommer nästa svensk. Men när fick ni besked av Robin att han kommer hit? Var det tidigt? Ja, det var tidigt. Robin, det har ju varit mycket skriverier i tidningarna om att han ska bojkotta Båstad och det ena med det andra. Och det har varit erkänt kända personer som har uttalat sig. Och jag tycker att från våran sida som tävlingsarrangör så har vi väldigt stor respekt för hans spelschema. Och vi tvingar inte honom på något sätt att spela här, utan det är han själv som vill komma hit. Men det skulle vara förödande om han inte kommer. Ja, det skulle det. Men samtidigt måste vi också införstå att den dagen kanske kommer. I och med att han ligger ändå femma i världen. Han har ett otroligt tufft spelschema. Men han vet också hur viktigt det är för honom att spela de svenska tävlingarna. Och han vill ju komma hit, det hör man ju på honom, det såg man på honom igår, att han är verkligen sugen och tycker det är roligt att vara i Båstad. Du bor i Monaco, som alla andra här, eller ja. Ni är några stycken som bor där nu. Vad gör man i Monaco? Varför är det så bra att bo i? Ekonomiskt? Jag bor där med hela min familj. Och vi har vår äldsta kille som han blir 5 i år i franska skolan där nere. Och sen har vi en liten tjej på 2 som går i någon form av dagis då, kan man säga, 2-3 gånger i veckan. Så det blir ganska mycket jobb med barnen. Innan så såg väl livet ganska annorlunda ut, men vi trivs väldigt bra. Vi har väldigt, väldigt mycket vänner där nere. Klimatet är bra. Ja, det mesta tycker vi är väldigt, väldigt bra. Stort tack, Thomas. Ja, lycka till med vädret också. Tack så mycket. Ja, tack, och vi ses snart igen.